Så det november, när det halvt år sedan vi hukte ju i ett bord över någon kullen. Så nu är det blivit större, nu får jag sortera härifrån hälften av henne. Nej, hälften av ödlen är henne. Nu får jag träffa henne. Okej. God, you! Jag såg ju bara en gamla. Ja. Kan jag snart borta? Nu är 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Här skulle alltså kvar allt har jag, så nu får jag lugga in här. Nu får Johanna att säga. Vinter i hästnäsnan. Trägen ska brukas till kolkafferen. Vi ska koka den stora grytan och skolta henne. Det brukar sig av det effektivt. Ja. Så har vi brännarfyrjan och löt i Ötlenburn. Hur långt helt du att vara, Jan? En dag. God morgon, man fiskar alla ösken ut. Och har det gått för bö och sånt? Det går för allt. I'm walking, yes indeed I'm talking, but you and me I'm hoping that you come back. Så där ska gräva ja. I'm lonely, yes I can. Det gänger ute till att vi tar kors ett hål i häckna så är snart att det släpper ut. Så tar det vi richa så kan vi ett hål 4. Ska kulla. En av så här första dörren ute, han hukar sig. Han är bara i bänken och han är ute och stått lite. Han var körlig. Ja, men jag kan nu. Nu får jag där iver till här och så får jag där gräva. Här för den. Vi kokar allt detta. Så kör vi då jag säger spannorna. Det är det som vi gör. Koka och så kör spann. I'm walking, yes. En kraka. Men det har hänt så mycket så det är väldigt spännande. Tulle! Hej! Lille katt, lille söte katta. Vet du att det är mörkt om natta. Lille ja, lille söte Ida. Jag vill ha rotemos till middag. Konststäcken. Och kulla. Och jag har. Hej. Jag kunde varit hit. Memento mori. Fiske Brutus det här arbetet. Och så ger Nero. nej boka hantas. Det är smartingstingene. Det är inte jag. Det är just fjärran där. Jag kände det i tjejår först. Men I minns man var tommen och jag backar ett allt där. Ja, det då vi.
Her det 6 hanar som tillsammans vi är 12 kilo.